Les mir ur Johannes evangeliet. Nästa dag stod Johannes där igen med 2 av sina lärjungar. När Jesus kom gående såg Johannes på honom och sade: Där är Guds lamm. De båda lärjungarna hörde vad han sade och följde efter Jesus. Jesus vände sig om, och då han såg att de följde honom frågade han vad de ville. De svarade: Rabbi, det betyder mästare, var bor du? Han sade: Följ med och se. De gick med honom och såg var han bodde och stannade hos honom den dagen. Det var sent på eftermiddagen. Andreas, Simon Petrus bror, var en av de 2 som hade hört Johannes ord och följt med Jesus. Han träffade först sin bror Simon och sade till honom: Vi har funnit Messias, det betyder Kristus. Han tog med honom till Jesus. Jesus såg på Simon och sade: Du är Simon, Johannes son. Du ska heta Kefas, det betyder Petrus. Nästa dag tänkte Jesus bege sig därifrån till Galileen. Då träffade han Filippos. Han sade till honom: Följ med. Filippos var från Betsaida, från samma stad som Andreas och Petrus. Filippos träffade Natanael och sade till honom: Vi har funnit honom som det står om i Moses lag och hos profeterna, Jesus, Josefs son från Nasaret. Natanael sade: Kan det komma något gott från Nasaret? Filippos svarade: Följ med och se. Jesus såg Natanael komma och sade om honom: Där är en sann israelit, en som är utan svek. Natanael frågade: Hur kan du känna mig? Jesus svarade: Innan Filippos ropade på det, såg jag det under fikonträdet. Natanael svarade: Rabbi, du är Guds son, du är Israels konung. Då sade Jesus till honom: Du tror därför att jag sade att jag såg det under fikonträdet? Större ting skall du få se. Och han sade: Sannerligen, jag säger er, ni skall få se himlen öppen och Guds änglar stiga upp och stiga ner över Människosonen. Fader vår, som är i himlen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja, så som i himlen, så på jorden. Vår dagliga bröd giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem och skyldiga äro, och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten, och härligheten i evighet. Amen. Låt oss bedja. Herre Gud, du sände din son Jesus Kristus. Du letar efter oss. Du vill ge oss din vänskap och leda oss till ett fullkomligt liv. Ge oss idag självförtroende för att svara på ditt kall. Förvandla allt som är mörkt till oss, så att vi kan bli sanna vittnen av din barmhärtighet och kärlek i vår värld. Vi ber dig genom din son Jesus Kristus, vår Gud, som är det Fader och den helige Ande, lever och råder från evighet till evighet. Amen. Och må Gud välsigna er, bli ett, för att världen skall tro. Bli kvar i hans kärlek, gå ut i världen och bär hans kärleksfrukt. Må hoppets Gud fylla oss med glädje och frid genom tron, så att vi överflödar i hoppet genom den helige Ande, i Faderns och Sonens och den helige Andes namn.